Hur lär man sig färdigheter? Det är det som jag tycker är spännande. Hur går det till när man lär sig spela piano? Hur lär man sig läsa? Vad är det som händer inne i hjärnan? Vilka mekanismer och processer och förändringar sker när man lär sig sådana här komplexa färdigheter? Det är spännande eftersom det är viktigt, för det är väldigt betydelsefullt för hur man utvecklas över hela livsspannet. Färdigheter behöver man ända upp i hög ålder. Det är också viktigt för att den kunskapen vi får fram, den går att använda till att kanske förbättra maskiners inlärning. Och förutom att förbättra människors inlärning. När man lär sig färdigheter så ökar volymen i delar av hjärnan. Så att den helt enkelt blir större. I alla fall tillfälligt. Det är ju aldrig för sent att lära sig nya saker. Det kan vara så att även när man är lite äldre att man inte lär sig lika snabbt. Men det är ju fortfarande möjligt att lära sig spela ett nytt instrument och lära sig ett främmande språk. Och de här sakerna är viktiga för välmåendet och för ens utveckling som människa också som äldre.